Vill du röra? Det borde bra. Håll bara käften och skjut! Min båt! Vad bra att jag filmar det där. Jag är inte bitter. Men Jonte var en. Jonte var... En dag. Missat. No one's gonna look when you're gone. Kör. Du kommer missa till det först. Spotta båda fan. Fan helvete eller? Fan? Fan! Vad gör jag? Vadå gör han? Vad gör du? Vad gör jag? Jag vet vad slut. På stig. Det var fett äckligt. Jag kommer ihåg du hade det förut. Åh. Vi ska sponsra in i staden. Vi fick det på i alla fall. Nej, de skulle inte. Gustav är rädd att de filmar så jag kommer inte se det sen. Han vet inte.